16 innan det drar ihop sig till Elitloppets final ska vi visa er kallblodens elitkamp. Alltid lika intressant. 3 svenska hästar mot 3 norska och 3 finländska. 9 hästar som ska göra upp om ett första pris på 150 000 kronor. Finländarna är storfavoriter, framförallt genom nummer 3 Viesker som körs av Carlo Ahokas. Nummer 3 Viesker, favoriten, precis som alla finländska kallblod, höll jag på att säga, en fux. Där sitter Carlo Ahokas i sulkyn. En kille som tränar på Jyväskylä-banan. Har 50 hästar i träningen. Kompletteras i sitt lag med 6 Ponsi Tietti och 8 Vokerin Veiko. 2 Werner är naturligtvis det svenska hoppet. Men jag undrar jag om man har någonting att sätta emot finländarna som brukar vara överlägsna här. 1609 meter är det som alla de andra loppen som betyder någonting idag. Startbilen släpper fältet. Där och de är iväg. Werner inte i balans från start. Jag trodde han skulle kunna ta ledningen, men Frick var inte intresserad. Det är däremot Jorma Kontio som blåser till ledningen medan Viesker galopperar. Storfavoriten precis som tidigare då. Dunderfavoriten Viesker i galopp från start. Medan andra favoriten 6 Ponsi Tietti flög till ledningen. Kommer utvändigt då att få svensken nummer 4 Tärning med Alf Jonsson i sulkyn. Röd kust med bred ryggtavla. I rygg på ledaren norrmannen ett Borgkrigen. Och Werner som 3 på innerspår. En ny sensationell öppning av det här loppet. Ja, det är otroligt. Det tycks ha gått troll i det. Det är nästan inte en favorit som klarar startmomentet. Snabb öppning i en 20 första varvet. Första 500 meterna. Nu har det dock lugnats upp. 3 svenska hästar mot 3 norska och 3 finländska. Det är ju skillnad på raserna, Thomas. Ja, det är ju så att man blandar gärna svensk och norsk, medan finnarna absolut inte vill ha någon inblandning. Deras speciella ras är till och med K-märkt hemma i Finland. På väg ut på sista långsidan, 6 Ponsi Tietti i Conti under press från 4 Tärning. Ryggledaren, den elegante norrmannen Borgkrigen med Jomar Bläckan. Som andra häst i andra spår, där sitter Vattjärven, norrmannen som körs av Per Vattum, en amatör. Upp mot första varvet utan rörelse i fältet, man passerar varvet där. Och min klocka stannar på 1.21,5, lite drygt kanske. Ja, det är stenhårt tempo och det bör åtminstone göra de norska och svenska hästarna matta. Nu kommer faktiskt en aktivitet från det återkommande Viesker. Viesker efter sin startgalopp, fenomenalt fram utanpå fältet. Kontio har koll på läget. Jag tror att Viesker kommer att runda Tärning. Borgkrigel kommer att få luckan där bakom. Det är 2 finländska fuxar före norrmannen ett Borgkrigel. Ute i banan också den 3:e finländaren Vokerin Veiko. Och så då Werner. Det är de det handlar om nu när upploppet återstår. 6 Ponsi Tietti, 3 Viesker. Här kommer Borgkrigel. Har han mod att gå förbi dem? Fortfarande Ponsi Tietti. Viesker är fantastiskt utanpå. 2 finländare fuxar. Borgkrigel mitt i banan. Där invänder Ponsi Tietti. Det är Viesker. Det är Viesker som vinner loppet trots startgaloppen. Det här är världens bästa kallblod. Han körs av Carlo Ahokas. Dubbelt finländskt i topp genom 3 Viesker och 6 Ponsi Tietti. Norskt på 3:e plats genom 1 Borgkrigel. Vinnaråtset 1.42 och tiden 1.21,7 trots jätteförlusten från start.